Tjena alla och välkomna till en helt ny video. Idag så ska vi köra en väldigt, väldigt populär serie på min kanal som faktiskt gick väldigt bra när vi körde det här på World Cup-modet på FIFA 18. Säg hej, Kong! Hej! Vi har alltså 10 stycken Champions League-upgrades att öppna. Och för varje spelare vi får över 80, alltså får vi en 81, är det 1 poäng, 82, 2 poäng. Och sen så ska vi räkna poängen i alla 10 packs. Den som packar, eller den som får minst poäng, måste slänga in alla de bästa spelarna man packat i videon, i ett lag. Jag kommer, eller den som vinner kommer säga två positioner som man måste discarda. Så ja, det är reglerna. Ja, det är inte så jävla krångligt, man fattar. Men hur många likes ska vi nå på den här videon, Kong? Vad sa jag sist? Så jag 2 likes då? Ja, 2 likes har du då. Då dubblar vi det. Vi kör på 6 likes. 6 likes, okej. Nej, men din matte där. Vad sa du? 2 likes till 6. Ja. hur menar du? Det är jag som har rätt, du som har fel. Hur menar du dubbla? Okej, ja. Okej, vi dubblar 2 likes och nu ska vi få 6 likes. Okej, tumme upp. Bra. Okej. Jonathan Danielsson, Jonathan ZHD. Nu kör vi på 1, 2, 3. Bam. Hur många walkas tror du att vi kommer få? Vi får totalt 2. Yes, det borde vara. Jag vet inte vad fan. Nej. Som är med där. Vem är det? Jag har aldrig sett allt tidigare. Hur bra snackar vi? 76 rated striker från Tjeckien. Okej, jag fick min snö i alla fall, så jag fick 2. Okej. Sen fick jag också 76 rated forward från Brassel. Den här killen går ändå på 10k. Ja, 8. Kan man sälja dem? Nej, men han går på 10k. Ja. Jag fick 0 poäng på första. Och jag fick 2 poäng. Nästa pack, så jag vill säga att du börjar med att öppna. Nu har mitt lite på väg att öppnas. Och det är helvete. Yes. Alltså om man får walka, då är man riktigt illa ute. Eller den andra personen då. Har du båda? Fan. 81 rated. Fast 81 är fortfarande poäng. Jag tar och öppnar mitt här. Tillräckligt. Walka! Jag hade walka! Kom igen, snälla han bra, snälla han bra. Det är samma här också. Från Brasilien, mittback Thiago Silva. Naldo. Åh, 87. Okej. Jag trodde det skulle vara Neymar eller något sånt först. Fattar jag, Neymar. 87 ratade helt okej alltså. Åh shit, vi har en walkout direkt alltså. Fan vad nice. Det är kul när det går bra för andra, va Jonte? Det är kul när det går bra för andra, så är det. Olsen också, vilket fint pack. Okej, Naldo, han har ju inte de bästa statsen alltså. 61 uthållighet. Alltså, det är knappt att man kan använda han liksom. Men vi får se om vi kanske kan få in han i ett lag framöver. Men vi har 7 poäng i alla fall, fan vad nice. Att du sitter och klagar på att du knappt kan använda Naldo. Packade ja. 87 rated. Jävla svin. Jag ska få dig att diskara hos jävla spelare nu alltså. Ja. Ska vi köra ett samtidigt eller vill du... Ja, jag vill köra ett samtidigt, för du får bara walka oss annars. Ja, kör då. 1 2 3. Mest synkade 1, 2, 3. Kom igen, det låter bra. Nej. Oj, han är en typ 83 tror jag. Nej! Åh, jag trodde det var Khedira! Jag trodde det var Khedira, vad fan! Nej! Jag trodde det var Khedira, vi har Khan! Vad fan! Jag fick 4 poäng, i alla fall. Vad fick du då? Kagawa. Ja, fast den är inte användbar ändå, jag har bara 1 poäng, vad fan! Det led igen då, det jävla äckel, det är svin. Ja, vad fan, jag trodde det var Khedira, man kanske är walkout. Jag vet inte. Vad räknas som walkout? Vilken rating är det? 86. Så spel som egentligen 85 är walkouts nu? Ja, precis, exakt. All right. Ja, jag är redo att öppna nästa. Nu. Ja. Ska vi öppna samtidigt eller tar vi en i taget? Nej, vi öppnar samtidigt. Det går inte bra för dig när vi öppnar en i taget. 1, 2, 3. Ja! Nej,
Nej, vad har vi då? Nej. Fan. Nej, okej, okay, jo, okej, okay, det funkar. Vänta, vem fick du? Vem fick du nu? Vem fick du? Miranda, 86 rated. Ja, det funkar. Grejen är att Miranda, jag tycker att Mirandas vanliga kort är jävligt bra. Så att där kan jag... Ja, ja, jo. Jag fick Lozano, 81 rated. Alltså fan, det här är ju, det här går bra ändå på ett två walk alltså redan. Oh, holy shit. ett poäng till. Du har alltså mer poäng än mig nu alltså, eller? Jag har 13 poäng. Hur många är du? 9. Okej, nice. Alltså vad fan, du har ju världens tur den här då. Men ja, tack Lucky, jag säger det. Det jag tår. Tänker så här att du får börja med ett pack innan mig nu. Bara för det går bra för dig då. Ja, precis. Okej, det går bättre kör. Då. Där, vad får vi? Fan, det går inte bra i livet. Snälla, bara en under 80, snälla. Face, okej, okay, vänta, jag har 83 rated va? Ja, okej, okay, jo men då funkar det, 83 rated. Alltså what the fuck, vad har du för tur i den här? Alltså jag vill ju samtidigt inte skada. Oh, okej, okay. En 83 rated och en 82 rated. 5 poäng till alltså, okej, okay, okej okay. Jag måste fan, få en walkout. Skada Face för han är dubblett. Jag måste få en walkout nu alltså, ja, ja. Annars är det kört typ. Eller vänta, är den andra? Nej. Ja, ja, jag måste jag få en skada bra Face. Åh, det där är mycket poäng tror jag. Nej. 85 rated. Tack så mycket. Snälla, kan vi inte ha bara en 80 till så här, 80 plus till. Så vi hämtar i kaffe lite. 81, yes, 6 poäng till för det där packet. Det där är viktigt. Det där är jätteviktigt. Helvete, vem fick du? Mandzukic. Okej, okay, vi kör rätt samtidigt igen då. Yes. Uno, dos, tres. Kör vi. Okej, nu, jag åker till. Helvete. Har ni åkat för mig eller? Kom igen och på nu. Nej, är det... Oh, jävla. Sådär ja. Alltså vem har du nu? Alltså du kommer vinna det här. Alltså. Jag måste ha en walkout. Jag måste ha en walkout. Vänta, jag ska se vad jag mer har packat in när jag blir för glad. Åh jävlar vad Llorente is. Han 32 i pace. Jag fick bara ett poäng från mitt alltså. Fan. Ja, jag drog ju en femma då på Mandzukic. Jaha, du fick Mandzukic. Kul. Ja. Det går bra nu. 4 pack kvar. Vad behöver du ta i snitt mer än mig? Jag måste ta en walkout och du måste få ett dåligt pack. Vi kör alla samtidigt nu alltså. Okej, okay. Kör alla samtidigt. Nu är det intens. 1, 2, 3, öppna. Som är det, en walkout till. Gillar ni sådana här videos så skriv det ner i kommentarerna. Och glöm inte tumme upp som sagt. Oh! Ja, men du skojar, vem får du nu? Martial! Marti, men jag har ju hans röda. Nej, för fan vad otur. Åh, alltså, 7 poäng från det packet. Martial går för mycket alltså. Martial går för jättemycket. Han kommer ju vaskas. Ja, men SBC typ. Ja, ja, han kommer vaskas in i någon SBC. Men okej, 7 poäng, hur gick det för dig? 2. Alltså vad fan har du för tur i de här gången? Men jag säger det, min packlack gör det bra. Det, folk tror att det är kvar de här FIFA 18, FIFA 17 tina. Men jag, det här är mitt år. Ja, om men ska vi ta och stämma av våra poäng också då? Oj, nu har det för mycket siffror att räkna med för mig. Okej, okay, jag är alltså 18 poäng. No. Okej, okay, såhär. Vi har 3 packs kvar. Ja. Du måste i snitt få 4 poäng mer än mig på varje pack för att vi ska ligga lika, för jag har 30 poäng. Har du 30 poäng? Åh oh, helvete! Ja men vi drar en walkout i alla fall. Okej, okay. Mm. Okej, right. Säg till hur du är redo att köra. 1, 2, 3, där. Dra gärna alltså, snälla jag behöver en walkout. Jag vill att du ska få walka nu, men inte att du ska komma ikapp. Bara så att det är större chans att bli skada. Och... Vem är det där? Det där är okej! Okay. Nej! Är okay. Okay. Nej, okay. Det var sämre än vad jag trodde. Rashford. Alltså, vad har du för tur? Han fick Rashford precis. Han har fått Rashford, Martial. Han har fått alla, alltså.
Oh, fan. Rashford kommer ju också vaska, så fan ska jag med han med. Alltså, ja, och 2 poäng till får jag. Ja, jag också. Ja. Så jag måste få alltså 6 poäng mer än dig på båda pakten nu. Och då är det lika. Mm, då är det lika. Mm. Ja, men vi kör 2 walkouts nu. Ja. Ja. 1, 2, 3. Kom igen, du ger mig bara walkout nu. Fan, jag har dålig packning nu, så jag får inga walkouts. Nej, jag fick inte så här border. Nej, inte jag heller. Jag fick 78 rated. Jo, jag fick 81. Jag måste få typ Ronaldo, Neymar, Messi i sista för att komma ikapp. Ja, det måste du. Åh, herregud. Oh, jag fick cash dog. Nice. Nej, det här är skit alltså. Ah, ja, ett pack kvar. Du måste vinna, vad är det? Få 12 poäng mer än mig. 12 poäng mer nu. Kör det vi. Det är alltså Neymar, Messi, Ronaldo och jag får ingen border. Precis. 1, 2, 3. Fan vad sjukt om du skulle dra det nu. Nej. Det är ingen walkout. Det är ingen walkout. Det är jag border. Ja! Nej. Ja, men vem fick det nu? Jag fick inte ens 80 plus! Jag fick 80 jag. Bara! Ja, men alltså. Men jag trodde att du skulle få han... fan heter han? Portugisiska högerbacken från Juventus, men det fick jag inte. Okej, okay, Kong. Jag gör så att jag fixar till ett lag med alla mina bästa spelare jag har packat nu under de här packsen. Så ska du få välja 2 positioner som du ska få diskarda. Kör vi. Okej, okay, här är alltså laget jag satt ihop. Och jag har en del spelare som är bra. Alltså Mandzukic vill jag inte att du prickar. Och inte Naldo. Då är jag typ nöjd. Men du har ändå 2 positioner. Och Shaqiri vet jag kanske går för lite. Och Amerikan kan vara nog bra typ subsab och lite så. Men säg 2 formationer. Eller säg 2 positioner nu. Snälla säg inte de här 2 som jag har nu på Naldo. Och vad heter det? Mandzukic. Jag minns förra gången jag inte vi körde här. Mm-hmm. Så du vann och fick mig att diskarda. Jag tror det var Isco om jag inte minns fel. Ja. Det gjorde ont i mitt hjärta. Ja. Och jag vill faktiskt återskapa samma känsla för dig. Okej. Och jag vet om att du är den människan. Jag vet om att det inte har spelat någon roll vilken formation du har. Okej. För du ska diskarda din målvakt. Du kan inte vara taskig mot Olsen för fan. Du får mig diskarda Olsen, det där är inte okej, Kong. Första spelaren borta. Okej, förlåt. Ge mig en ny gissning då. Vad sa du? Ge mig en ny gissning då. Du kan inte diskarda Olsen. Jag har redan diskardat Olsen tyvärr. Vad oskön människa det är. Ja, det är du som är oskön för fan. Kör nu, nästa. Okej. Okay. Jag är fan nervös alltså. Jag vill inte att du prickar rätt alltså. Om jag säger vänster, vad säger du då? Jag svarar inte på det. Och om jag säger höger? Det svarar jag inte heller på det. Vilket innebär att någon av spelarna är på antingen höger eller vänster sida av funktion. Har jag rätt? Jag svarar inte på det heller. Säg bara en jävla position nu, Gog. Jag blir nervös. Grejen är att jag tror att inte att du är den här människan. Men bara för att jag inte tänker gå härifrån och tänka fan, jag skulle ha valt den här positionen, så tänker jag lita på vad du säger nu. Och jag vet att du försöker mindfucka mig. Och det funkar. Det ska vara din centrala offensiv. Du har 3 stycken att välja på. Men det är alltså den centrala. Lozano, fan vad skönt. Åh, tack. Jag var fan rädd för att behöva diskarda Naldo där alltså. Säg inte Lozano. Att han var på vänster, Siwan. Nej. Okej, bra, men då jag har inte satt någon på, vad heter det, COMs. Jag satte bara skit på COMs, på att mindfucka dig. Jag satte Naldo på striker och Mandzukic som högerback. Nej, du satte han på striker och så nära på att ta det. Yes, för det var det när du sa så här, då tänkte jag svara dig typ så här att ja, eller i mitten typ så här. Och då visste jag att du hade tagit typ striker, så jag vågar inte säga någonting där eller. Men i alla fall, hoppas att ni har gillat den här videon. Vänta, och nu ska jag kolla vad Lozano kostar. Ja, men fan, 10k. Sluta tro att du är någon. Helvete.
Men tack så jättemycket för att ni kollade på videon. Vi ska gå in och spela in en video på Kongs kanal också, där vi ska köra Search and Discard. Så om ni vill gå in och kolla in den videon, så finns det en länk till Kongs kanal där i beskrivningen. Ja, nu säger jag och 50 000 gånger. Det gör ingenting, Jonte, för vi tycker om dig ändå. Så min kanal finns länken i beskrivningen. Tryck på den subba, för då gör ni mig glad. Och ni blir glada, ni fylls med själ för glädje. Ni kommer må bättre som en bättre människa ifall ni subbar på mig. Och så lämnar ni en like på den här videon, för då mår också som en bättre människa. Och Jonte blir glad och han kan sova gott om nätterna. Och så får ni ha det bra, tack för att ni kollat, hej då.